Efter så ser vi hur läget är. Sen fortsätter vi. Vi går tillbaka hit och så vidare tills det hela är klart. Har ni det klart för er? Ja, vi pratar säkert mer sen. Tack. Jag blir lite störd när han står där för att är liksom för att rappa på där. Men kan jag dra förutsättningarna för er? Är det okej? Det här kommer då vara station 1. Den består av 3 målgrupper. 6 figurer. Det är stående 45 grader. Skjuttiden är 12 sekunder. Och för att vi inte ska få någon form av korseld så börjar skjutningen på det vänstra målet. Nu ska jag testa för jag är dubbelhänt. Jag börjar på det vänstra målet. Några frågor på förutsättningarna? Amy, du måste vänta till klockan 18 också. Det är 2 minuter. Det är 18. Jag väntar. Ja, det är det. 3 målgrupper, 6 figurer, stående 45 grader. 12 sekunder, skjutningen börjar på vänstra målet. Vi kan ladda. Färdiga. Eld. Vi börjar markeringen på vänstra målet. Figur nummer 1. 1 plus 1. 1 plus 1. Nummer 2 i mitten där. 1 plus 1. Och det högra. 1 plus 1. 6 i 6. Figur nummer 2, vänstra målet. 1 plus 1. 1 plus 1, mittenmålet. 1 plus 1. 1 plus 1 och högra. 1 plus 1. 1 plus 1. 6 i 6. Figur nummer 3, vänstra målet. 1 plus 1. 1 plus 1, mittenmålet. 1 plus 1. 1 plus 1, högra målet. 1 plus 0. 1 plus 0, gör 5 i 5. Vi går vidare till station nummer 2 lite längre ned. Det är 2 målgrupper, 6 figurer, stående utan stödhand, 45 grader. A kommer att vara framme men försvinner efter 3 och visar sen de 3 sista av totalt 12 sekunder. Det vill säga att det är 45 grader, A är framme de 3 första och de 3 sista av totalt 12 sekunder. Utan stöd här 45 grader. Har ni frågor på förutsättningarna? Prova vilka på målet igen och på figuren. Det verkar lite ostabil. Flytta över ettan till fyran där. Går det bra för skjutarna? Ja, det går bra. Att ni skjuts på 2, 3, 4. Vad säger... För mig går det bra. Vad säger ni andra så? Går det bra? Vad säger ja, jag skjuter på mitten. Färdiga! Markeringen på A-målet, det högra målet. Figur nummer 1, A. 1 plus 1 plus 1. 1 plus 1 plus 1. B. 1 plus 1 plus 1. 1 plus 1 plus 1. Det är 6 i 6. Figur nummer 2, A. 1 plus 1 plus 1. 1
Då har vi en bronsmedalj. Ett resultat. David Lindström på figur nummer 1 har 12 i 12. Robert Rås på figur nummer 2 har 12 i 12 och fortsätter att skjuta de två. Och Johan Nilsson har 10 i 10 och är klassens bronsmedaljör. En stor applåd. Vi kommer att gå tillbaka till station nummer 3, den vänstra stationen. Den består av 3 målgrupper. Det är fortfarande 6 figurer som ni ser. Det är stående utan stödhand. 45 grader, 12 sekunder. Den här gången börjar skjutningen på det högra målet. Det högra målet. Har ni några frågor kring förutsättningarna? Då kan skyttarna ladda. Färdiga? Eld! Patroner, proppa vapen. Vi får påtala att från och med nu då så är det direkt utslag. Figur nummer 1, högra målet. 1-0. 1+0. Mittenmålet. 1+1. 1+1. Vänstra målet. 1+1. 1+1. Gör 5 i 5. Figur nummer 2, högra målet. 1+1. 1+1, mittenmålet. 1+1. 1+1, vänstra målet. 1+0. 1+0, gör 5 i 5. Ställningen är fortfarande lika. A-målet kommer att visas de 5 sista av totalt 12 sekunder. Stående 45 grader avvisas 5 sista av 12 sekunder. Är ni klara på förutsättningarna? 5 sista totalt 12, stående 45. Ja. Stående 45. Färdiga. Eld! Hör! Figur! Vi väntar sig alla kommer där. Är ni redo? Figur 1A. 1+1+1. B. 1+1+1. 1+1+1. Gör 6 i 6. Figur nummer 2. A. 1+1+1. 1+1+1. B. 1+1+1. 1+1+1. Vi går vidare, för vi har en station nummer 5. Vi går upp. 245 grader. Nej, det är bra så. Det är 10 sekunders skjuttid. Och skjutningen kommer att börja på det vänstra målet. Klara. 10 sekunder kvar. Färdiga. Eld. Eld och eld. Patroner, proppa vapen. Vi sitter 1, vänster. 1+1.
1 plus 1, mitten. 1 plus 1. 1 plus 1, högra mål. Vänta på tolk här. Tolkning. 1 är i alla fall. Jag har 1. Skruvdragare fram. Här, varsågod, spring. Här vi har den, ja. Vem var snabbast? Vem var det? Vem tror du? Du behöver inte fråga sånt, Tammy. Han pekar på dig. Och vem var det då som håller på och ringer mitt i allt? Vet du, jag kanske har väntat om att ska springa. Ja. Och då har vi jurymedlemmar som får göra det. Här kallas för det. Det kallas för det. Tror du? Ett. Så figur ett. Ett plus ett plus ett plus ett plus ett plus ett. Plus ett. Sex i sex. Figur nummer två, vänstra målet. 1 plus 1. 1 plus 1, mittenmålet. 1 plus 1. 1 plus 1, högra målet. 1 plus 0. 1 plus 0, vi har en svensk mästare. David Lindström Bollnäs. Som startade dagen på station 1 med vapenfel. Gratulerar. Grattis Robert Rås på det silver. Ja, cool.